Brooklyn Beckham och Chloe Grace Moritz har tagit ytterligare ett steg i sitt förhållande. Efter gulliga bilder på Instagram gick de ett steg längre och fotades tillsammans på röda mattan. Kändissonen Brooklyn Beckham, 17 år, gammal och skådespelaren Chloe Grace-Moritz har länge varit ett av de mest omtalade unga paren i Hollywood. Efter månader av spekulationer bekräftade de sitt förhållande på Instagram. Nu har det unga paret valt att ta sin relation till nästa nivå och fotas tillsammans på röda mattan. Det var på premiären av Morrets nya komedi Neighbors 2, Sorority Rising som paret syntes tillsammans inför kamerorna för första gången. Nu är du ute, det är färdigt, kom över det, det är på riktigt. Vi är tillsammans och så är det med det, säger den blonda skådespelerskan till E-Online om förhållandet.